Okej, nu har jag kommit hem från Ullared och det var verkligen skitkul. Hejsan, nu har jag kommit hem från Ullared. Idag så var jag på Ullared. Jag läste bloggen så vet ni att jag var på Ullared idag. Igår så var jag på GKs Ullared. There is the bag. Men eftersom att jag varit på Ullared så tänker jag, men då är det väl dags att göra en haul video. Som du vet så var jag häromdagen på Ullared. Okej, nu ska ni få se vad det är jag har köpt. Och vi åkte då till Ullared. Hej på er och välkomna till en ny video. Jag har gått och blivit råförkyld, vilket är skitdrygt. Alltså jag har varit sjuk så många gånger nu den här hösten och det är så tröttsamt. Jag är liksom frisk typ en vecka och sen blir jag sjuk igen. Så det är ju askul. I min senaste video så pratade jag om att mina syskon skulle komma till helgen. Och den helgen har ju varit och vi hade det skitkul. Sen på måndagen, sjuk. Riktigt sjuk. Och sen på tisdagen då så var jag, nu är det snett här ser jag också. Ja, sen på tisdagen så hade jag och två kompisar planerat att vi skulle till Ullared. Jag bröstade det, vi alla tre har ju varit lite sjuka det senaste. Men vi åkte dit och det var jättekul också. Så jag körde i bil i 7,5 timmar totalt igår. Så det känns i kroppen också, plus att jag är förkyld. Men som tur är så har mitt hals ont släppt. Så att det är därför kände jag att jag kan åtminstone filma den här videon. För att det är inte ont när jag pratar. Men jag har haft ont i halsen de här senaste dagarna också. Lite tung andning. Ni vet ju hur det är. Det är så synd om mig. Men jag ska ju såklart göra en ikonisk Ullared haul. Alltså det här. Det är känsla då. Det är känsla. Alltså jag, första gången jag var på Ullared. Jag var nog 11. Eller 10 kanske. Och nu var det ett tag sedan jag var där. Det var, jag vet inte om det var sommaren 2021 eller 2020, jag minns inte. Men jag har varit och shoppat och jag tänkte såklart att jag måste ju göra en Ullared haul för er. Så jag tycker helt enkelt att vi tar och sätter igång. Jag vet inte, ska jag säga alla priser? Här är liksom mitt kvitto. Så det kommer ta lite tag att leta igenom vad det kostar. Men det kanske är kul att veta, jag vet inte. Så vi drar igång. Med det första stora här jag har framför mig från hästavdelningen. Det är 8 kilo mineraler. Jag använder de här från Kraft. Och det här var faktiskt ett väldigt bra pris på dem. De kostade 249, det minns jag. På Granngården kostade de typ 349 eller 380 typ. Så att det var ett bra pris. Väldigt nöjd. Så de ska med till stallet ikväll. Ska vi börja med den här påsen då eller vad tycker vi? Vi kör igång. Först har vi till Carl. Han sitter här bakom Carl. Här har du, oj, här har du dina t-shirtar. Så det är 3-pack svarta och 3-pack vita. De här kostade 80 kronor styck. Det var väldigt bra pris faktiskt. 8 band. Sen vet jag inte kvaliteten, men det är ju, det är billigt. Sen också från hästavdelningen. Alltså grejen är att, okej, vad tyckte jag om hästavdelningen? Jag tycker att den var rolig. Det är väldigt mycket, alltså så här. Tillskott och sånt, det tycker jag är jättekul. Jag behövde inte fylla på jättemycket på tillskott. Men typ mineralerna var ju väldigt bra pris. Sen så de hade Pearls of Sweden, vilket är kul, men det var väl inga så här speciella färger. De hade ett svart schabrak jag gärna hade velat ha, men det fanns inte i full inne. Sen hade de typ så här blått schabrak, brunt, grönt, men jag har sånt redan hemma så att jag kände inte att jag behövde en dubblett. Inte för att det är samma märke, men ännu ett grönt, såhär. Ja, jag tänkte jag väntar med det. Men jag hade gärna velat köpa något mer speciellt till Memphis där. För att i måndags så var det våran tvåårsdag. 2 år jag har ägt honom. Så det var lite synd att vi inte hade något skitkul. Men ja, i alla fall. Här har jag då köpt ett bogskydd som man sätter på sig. Det ser ut lite som en sporttopp. Och det är mot liksom skav. Och när han är klippt så kan han lätt få skad. Men gud, mineralerna kostade till och med 239. Jag tror det var 249. Så det var bra pris. Och bogskyddet kostade 149 kronor, vilket också jag tror är ett ganska bra pris. De brukar väl kosta 300 kanske. Ja, så jag hoppas att passformen är bra på det. Och det är skönt att ha ett, för jag vet att jag har ett någonstans, men jag vet inte vad det är. Det kan ha försvunnit. Oj! Nu ska Alfa se här. Nej du, nej du. Ja, jag tar ju absolut inte någon ordning här. Här har vi julpapper. De har ju en hel, alltså jättestor julavdelning på övervåningen vid restaurangen. Det var kul att gå runt där. Men jag var inte jättebehov av Alfons. Jag var inte jättemycket behov av julgrejer. Alltså vi pyntar lite men inte så mycket hemma. För att det är bökigt typ och ner. Men
Men åtminstone vad jag behövde var julpapper. Så det här var jättefint. Ni ser det glitter, brunt, med granar på. Jag tyckte det var väldigt fint. Och den kostade 19 kronor. Sen vet jag också att jag har julsnöre här någonstans. Eller vad heter det? Ja, nej, den dyker väl upp någonstans. vi kör vidare. Jag vill kolla lite på träningsavdelningen. Och jag behöver alltid såna här träningströjor. Och då hittar jag den här svarta. Jag har ingen svart sån här half zip till gymmet. Så att den här var väldigt nice. Och den kostade 199, minns jag. Ja, 199 tog den här i storlek S. Så jag tror att den passar. Det kommer vara bra till gymmet. Sen jag köpte typ inga kläder egentligen. Utöver det. Jag köpte sköljmedel. Kostade 22 kronor. De har väldigt mycket stärgrejer. Och det är alltid nice att fylla på. Sen vet jag inte om det är så mycket billigare. Kanske jag har ingen koll. Men lite nytt sköljmedel. Vårt var slut. Här har vi julsnöret. Jag tog grönt så att det blir fint i pappret. Och det här kostade 13 kronor. Sen köpte jag en sån här. Den här älskar jag från Revlon. Jag har haft så många av den här. Jag köper alltid en ny. Just nu har jag den rosa vita. Jag tror att det är, jag vet inte om det är rose. Men jag föredrar den här. Sen är det egentligen bara en annan doft. Men den här kostar 89 kronor. Vilket är väldigt bra. För typ på Lyko tror jag den kostar 230 eller någonting. Så 89 spänn. Älskar den här. Sen har vi två stycken såna här Airwick. Vi har en sån mackapär i badrummet. Och då köpte jag påfyllning på det här. Och den kostade 35 kronor styck. Så jag tog i citrus och i cool linen. Så då kan vi fylla på det. Sen har vi tops. Behöver också påfyllning. Kostar 9 kronor. Här har vi... Det här behövde jag verkligen till stallet. Det var på min lista. Det är en pannlampa. Och jag tror att den här ska vara bra. Den kostar 249 kronor. Och den har 800 lumen. Eller vad det nu heter. Så det här blir spännande. Den har USB också. Så jag hoppas att den här är liksom mega bra nu. Den ser jag fram emot att öppna och prova. Här kommer ett litet inklipp här. Jag har öppnat lampan i efterhand här. Nu ska vi dra igång den här och se vad som händer. Oj! Alltså den här, den är brutal! Oj, Carl. Det här kommer vara superior i hagen. Alltså ser du på det här? Blanda skiten i folk nu. Alltså, okej, okay, den där var värt det. Alltså det här var nog det bästa. Vill du prova? Nej, så den här, det var på min lista för att min, alltså jag ser ingenting med min lampa för den är sämst. Så det är typ ett av mina bästa köp, alltså I'm not gonna lie. Sen var det skittråkigt för att jag behövde ett par nya tyglar för att dagen innan jag åkte till Ullared så, eller ja, någonting, så snäpade mina tyglar. Men de hade bara ett par tyglar i svart nylon. Inget av det ville jag ha. Så det var tråkigt, men. Också för nästa delningen köpte jag en stor sån här Helosan-salva som är skitbra att ha till småsår, till skav om det dyker upp. Då brukar jag använda det här och aloe vera. Och den här kostar 89 kronor. Sen har vi sån här stor påfyllning av tvål. Och den här är i äppledoft. Det låter ju svingott. Äpple, Carl. Det är gött. Ska vi se. Ja, ah, det luktar gott alltså. Finemang. Och den kostade 20 kronor. Sen när jag köpt trosor. Det kanske inte är så kul att se. Men typ 30 kronor styck kanske. 50. Ja. Vi har min absoluta favorit ansiktskräm. Skin Food. Jag har både i den vanliga versionen och light. Men jag föredrar light. Är man pisstorr, då är ju den... Vanliga versionen är väldigt bra, men den är otroligt fet. Och den här kostar 86 kronor. Så det här är verkligen ett tips. Älskar den till döden. Carl har fått en deodorant. Jag visste inte om du behövde, men jag tänkte att det kan vara bra. Den kostar 19 kronor. Här har vi mer trosor. Sen har jag köpt två stycken olika sådana här puderpuffar. Det ville jag också ha, det stod på listan. Så det var inget spontanköp. Jag tog de två olika för det fanns olika märken. Den här var lite dyrare än den här tror jag. Men jag tänker att det behövs. De blir ju äckliga snabbt. Den här kostade 13 kronor.
Den med två kostar 15 kronor. Okej, den här kanske var billigare då. Skitsamma. Budpuffar i alla fall. Sen har jag köpt en sån här kläm eller hårkam, och det vill jag ha för att puffa upp när man har lockat håret för att få lite mer volym. Och den kostade 7 kronor. Köpte också såna här stora hårklämmor. Det kostade 20 kronor. Väldigt lätt att bara tjuffa upp. Ibland, jag är typ inte jätteförtjust i att använda såna här små, ni vet. När jag sminkar mig. Utan jag gillar att använda dem när jag har papillotter. Så de här blir bra till när jag sminkar mig. Så 20 kronor. Sen, ska vi se. Köpte jag ett puder. 69 kronor. Vi har två stycken såna här Aquador-drickor, och jag tycker om de här väldigt mycket. Och den här har jag inte provat, det är äpple päron, och det älskar jag. Så att två stycken såna, och de kostar 8 kronor styck. Och så från julavdelningen så köpte jag ett sånt här stort ark med massa olika såna här, vad heter det? Enkätter tänkte jag säga, jag vet inte vad det är, klistermärken när man skriver vem det är till. Och den kostade 5 kronor. Sen också, eftersom att jag är sjuk, så köpte jag, så unnade jag mig en nässpray. Och den här, det är kick i den alltså. Och den kostade 55 kronor. Och det var första påsen. Nu går vi över till andra. Och jag har redan satt ut, det här var på min lista. Och jag såg så mycket fram emot att hitta den här. Det här är en stor, lång regnkappa till stallet. Jag fick låna det här av en i stallet när det spöregnade en dag för någon vecka sedan. Älskar, och den var köpt på Ullared. Så det här var, jag var ute efter den här. Och jag ska visa hur den här ser ut. Här har vi den. Lång. Den har en gigantisk luva. Och sen så går den ner här liksom. Här kan man öppna upp också, vilket gör att man kan ha den när man rider också. Så att den här är skitnice. Och den här tog jag i storlek S, och den kostade 700. Och det är ett bra pris, för att på hög så kostar de här närmare 2000. Så att den här är jag så nöjd med. Här var lite kattpäls också att säga. Så det här och min pannlampa är nog dagens bästa köp faktiskt. Vi går vidare till den här påsen. Här har vi två stycken paket med bomullspads. Och de kostade 7 kronor styck. Sen har vi ett paket med plastfolie. Det kostade typ 7 kronor. Och vi har tvättmedel. De hade dock inga stora förpackningar i det märket jag brukar ha. Jag kommer inte ihåg vad det heter nu. Men det här var den enda stora. Jag har aldrig provat det här. Det är från, ja, jag vet inte. Detta märket. Så här, ingen doft eller parfym eller, ja, det är samma sak. Så här, ja, for sensitive skin. Det fick det bli helt enkelt. Men jag hoppas att den är bra. Jag vill ha en stor förpackning. Det var det jag ville ha. Och den kostade 78 kronor. Det är ganska dyrt. Men jag tror sånt här kostar det alltså. Det är, it's expensive. Vi har också nya disktabletter. Det behövde jag också. Det är också ganska dyrt även på Ullared. 90 spänn. 90 spänn. Även vad de kostar ju. Ja, typ samma. Ja. Det behövdes i alla fall. Toalettrengöring. Den kostade 19 kronor. Och på hästavdelningen köpte jag glukosamin tillskott, och den kostade 229 kronor. Vi har hästgodis 3 kilo i äppelsmak, och det kostade 75 kronor för 3 kilo, och det var bra pris, för att jag tror samma märke finns på Citygross, och då är det typ 3 stycken småpåsar för 70, tror jag. Jag minns inte exakt. Men 3 kilo i alla fall. Good. Nu är det inte mycket kvar. Jag höll mig ganska bra alltså. Jag har köpt från Pinkstuff. Den här har jag velat prova. Och detta är deras badrum foam cleaner. 19-20 kronor. Jag gillar Pinkstuff väldigt mycket. De har mycket bra grejer. Och jag har tagit slut på alla mina så här toarengöringar och sånt. Så jag hoppas att den här... Det är bra, lite allt i allo i badrummet att rengöra med.
Sen har vi två stycken paket med örngott till kudde då i satin. För att det är bra för håret. Jag har bara satin kuddfodral på den kudden jag sover på. Va? Är det bra för håret? Ja, men det gör att det blir skonsamt när man sover. Att det inte trasslar sig och så blir slitet. Då ska man ha det här. Och vi har ju 50x90 kuddar. Så en som är lite rosaktig och en som är vit. Och de kostar 40 kronor styck. Tre grejer kvar. Vi har ridstrumpor. Ett par med lite bling på. 40 kronor. Och sen till sist så har vi två stycken hårprodukter från ett märke jag gillar väldigt mycket. Det är Lernberg Staffsing. Och här har vi då först en hårmask. Och den här ska bli spännande att prova. Jag hoppas att den är bra, att den mjukgör. Det står Deep Intensive Moisturizing and Repairing Mask. Och jag tror den här kostar 49. 39 till och med. Och det sista från samma märke, fast en leave-in kräm. Och det tycker jag är väldigt nice, för det gör ju håret mjukt och så. Ska också vara, tror jag, antifriss i den här. Och den kostar också 39 kronor. Och den är vegansk också, så det är nice. Finns också heat protection i. Yes. Och det var det sista. Sen så köpte jag också typ så här. Jag köpte Red Bull som jag hade i bilen. Jag köpte skruvar och nappar. Godis. Så att ja. Det har jag ju käkat liksom. Men annars så var det här allting jag köpte på Ullared. Väldigt nöjd, tyckte det var väldigt kul att åka dit igen. Fick med mycket, alltså i stort sett nästan allting som jag hade på min lista. Det enda var egentligen tyglar som jag inte hittade några av. Det fanns inget kul. Missade att köpa galgar. Det var mot slutet där man blev lite trött. Och jag hittade inga galgar på vägen, så att jag sket i det. Men galgar hade jag behövt köpa. Och det vet man ju att det finns på Ullared. Om man kollar efter dem. Så att säga. Men detta var helt enkelt allting jag köpte. Ta supergärna och tryck en tumme upp om ni tyckte det var kul att kolla. Så ska jag ta och slumra i soffan och återhämta mig för den här förkylningen. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!